22 år. Jag kommer närmast från Halmstad. Jag bor tillsammans med min sambo här i Kungsbacka. Jobbar på ett företag här i Kungsbacka också. Det känns jättebra faktiskt. Jag har kommit in i laget på ett jättebra sätt och känner många sedan innan. Och... Nej, men det är bra förutsättningar. Allt har funkat bra hittills. Fått mycket hjälp. Det känns bara bra. Jag kommer ju närmast från Halmstad då. Så jag var här efter säsongen och snackade med Niklas och Björn. Jag fick bara bra intryck. De berättade lite om organisationen och vad de jobbar för. Vad de har för målsättning och så. Så det ser det som en spännande utmaning att komma hit. Jag är en tvåvägsback skulle jag säga. Gillar att följa med anfallarna, men tar alltid defensiven först såklart. Spelar både powerplay och boxplay. Ja, tvåvägsback helt enkelt. För lagets del så tycker jag att vi startade bra där mot Kristianstad med vinst. Sen har vi ju följt upp med mycket jämna matcher. Vi har alltid varit med liksom. Sen, ja, det är udda målet, men jag vet att vi kan bättre och det ska vi visa. För min egen del så tycker jag att jag har kommit in i det hyfsat ändå. Men jag vet att jag kan bättre där också. Så det är bara att fortsätta kämpa på. Surt med förlust, men alltid kul att möta sina gamla lag. Gamla lagkompisar är en liten extra krydda i spelet. Men vi har ju dem mer fler gånger, så det får se till att ta revansch då. Men helt klart kul att möta sina gamla lagkompisar. Vi ska fortsätta som vi har gjort tycker jag. Vi har varit med varenda match i stort sett. Vi ska köra vårt spel och inte falla in i någon annans tempo. Vi kör vårt spel. Och så försöker jag minimera våra dippar i matcherna. Så tror jag att det kommer gå bra. Ja, och lite mer stolpe in kanske för oss. Får vi hoppas på. Jag vill passa på att tacka er för allt stöd som ni ger oss. Och fortsätt. Och för er som inte gör det, gå in och följ oss på Facebook och Instagram.